Så här ska vi bo nu. Hur sjukt är det? Här har vi världens gulligaste lilla grind. Älskar alla höga träd. Alltså välkomna till vårat hus, vårat egna hus. Alltså det går inte att liksom få in i skallen att det här är vårt. Jag tycker att det är så komiskt att jag är uppväxt i ett gult hus och så hamnar jag i ett gult hus som mitt första egna också. Just för att jag hade liksom sett framför mig att vi skulle bo i ett rött hus med vita knutar. Det är mycket med det här huset som jag får tillbaka mycket av sommarkänslorna som jag har haft när jag var liten och när jag växte upp och sånt där. Vilket är en sån härlig känsla. Det är ett sånt underbart hus och det ska bli så kul att visa er nu. Så det här är ju då obviously framsidan på huset. Men det är inte huvudentrén. Även om jag önskar att det var det för att den är så himla fin. Samtidigt så känns det som att det är perfekt att typ inte smutsa ner den här. Utan det här är liksom sommaridyllen, sommarentrén på något sätt. Hur söt är den här? Alltså jag är så glad att vi har en glasveranda. Det har liksom varit en dröm som ni förstår så länge när man älskar gamla hus och sådär. Det här är faktiskt inte original till huset utan det här byggdes av de tidigare ägarna för drygt 10-15 år sedan. Men de har gjort ett sånt himla nice jobb. Det är liksom munblåst glas och så fina spröjs och det ser verkligen gammalt och jättefint ut. Ni vet ju att jag har varit jätteemotionell kring den här flytten och sådär. Inte för att det här huset inte är fantastiskt utan för att det bara är jobbigt att säga adjö till sina platser som man har älskat i livet liksom. Men en sak som har tryggat mig väldigt mycket med att flytta hit, det är att vi bor otroligt nära där vi bodde tidigare. Så det berget som man ser härifrån på andra sidan åkrarna här, det är samma berg som jag har tittat på från vårt förra hus. Så vi har bara flyttat 1,5 kilometer fågelvägen över ett par åkrar och en sjö. Så den här glasverandan är någonting alldeles extra. Alltså jag vet inte varför, men det här rummet gör mig så känslosam på ett fint sätt. Det är så somrigt att det är liksom det här som jag saknat i vårt förra boende. Även fast det var fantastiskt på ett helt annat sätt med liksom miljön och omgivningen och sånt där. Så är det någonting. Det är liksom det här att kunna vara hemma och öppna dörrarna och låta det stå öppet och liksom bara ha trädgården och grönskan utanför som jag har saknat så mycket för att jag hade ingen sån dörr då. Vi gick ut i trädgården via källaren. Det här påminner mig som sagt om mitt barndomshem. Jag hade en dörr som alltid stod öppen i trädgården och så sprang man ut och så klippte man lite gräslök till middagen. Det kommer jag göra här. Alltså de här dörrarna och fönsterna som sitter här är så fina. Alltså jag har en flygbild på det här huset som är från början av 2000-talet som är väldigt kul att se. Där man kan se huset före renoveringen som de förra ägarna har gjort då. För att de har gjort väldigt omfattande renovering. Delvis byggt ut den här glasverandan som sagt men också bytt ut alla fönster i hela huset. De har liksom fått tillbaka ganska mycket gammal karaktär till det här huset som jag hoppas att vi kommer kunna fortsätta att jobba på. För att det här huset är från början en liten timmerstuga från slutet av 1800-talet. Vilket man kan se på en vägg i hallen, alltså groventrén. Och någon gång, som jag får gissa, runt 60-70-tal så har man byggt ut det här huset. Åtminstone så ser det ut så om man tittar på liksom utbyggnaderna och på vissa detaljer som finns i huset. Man kan titta inuti garderoberna på övervåningen till exempel. Är inte det här en så underbar vy? Så ser man det här från köket. Alltså. Så, det första man kommer in i från glasverandan det är den här lilla hallen. Som är också jättefin. Alltså så snyggt gjord. Alltså bara älskar det här rummet också.
Jättefin pärlspont. Vi har någon liten garderob, städskrubb, någonting sånt. Här inne finns en liten toalett som är jättesvår att filma för att den är verkligen så liten. Om vi då fortsätter in i den här delen av huset så kommer vi till vårt gigantiska vardagsrum. Alltså det här huset är ju på 190 kvadratmeter och framförallt de här 2 rummen som är här är väldigt stora och vi har liksom bara bott i hus med väldigt små rum tidigare. Så våra möbler kommer ju se hur små ut som helst. Så det blir så kul att inreda! Sen så kommer vi till det som ska bli våran matsal. Alltså det här är ju på riktigt en matsal. Vi hade ju en matsal i vårt förra hus också, men det slutade bara med att jag kallade det för matrum istället för att det kändes inte... Det här är ju lite mer av en sal för att det är så stort. Och när vi kom hit på visningen så stod julgranen här. Och ni som vet, ni vet att det är det viktigaste med ett nytt boende. Att välja vart julgranen ska stå någonstans. Alltså det är det man väljer innan man bestämmer var soffan ska stå någonstans. Vi går vidare in i vårt kök. Jag älskar det här köket. Det här är det mörkaste rummet i hela huset, men jag älskar det här köket ändå. Vi är också ganska vana att ha mörkt kök. Alltså vårt förra kök låg i norrläge och köket innan det var liksom, jag vet inte, det känns inte helt fel. Det känns ändå ganska bra kanske också för matvaror och så, att det inte är så gassigt för det kanske inte blir så varmt här inne. Det är lite äldre kök, jag har ingen aning om när det är ifrån, men det är i alla fall Kvänumkök. Målade fin färg. Jag älskar att det är pärlspont här inne och att det är en liten öppen hylla som man kan styla. Det här är också en del av huset som påminner mig väldigt mycket om mitt barndomshem. Vi har också ett lite äldre kök. Vi har också såna här utdragbara skärbrädor som är så himla praktiskt. Och så har vi också en sån här som man kan ställa sin bakmaskin på. Jag som inte bakar. Men jag kanske får börja göra det nu. Skaffa mig en bakmaskin. Bli lite mer mitt brand. Välkomna in till mitt kontor, höll jag på att säga. Men det är faktiskt bara mitt pysselrum från och med nu. I och med att jag numera har en studio i Lidköping så behöver jag inte ha mitt jobb hemma. Vilket kommer vara så himla skönt. Att bara tillägna det här rummet sömnad och journaling och allting sånt där som jag älskar. Alltså jag tycker att det är så himla härligt att det är kvar gamla garderober här. För att gamla garderober har någonting alldeles speciellt. Alltså alla garderober som är lite äldre i det här huset, de har ju väldigt rå insida om man säger. Vad kallas det här? Masonit. Så de här kanterna, man ser liksom häftklamrar här i. Det kan vi väl för tusan göra någonting åt. Annars så älskar jag att det är såna här lådor här. Och framförallt eftersom att det är mitt pysselrum då. Jag har ju hur mycket saker som måste förvaras som helst. Så det här känns ju superpraktiskt. Sen från mitt kontor och från köket så kommer man in i våran riktiga hall som är på baksidan. Här kanske jag kommer väl ha stängt. Ja, här kan ni se den här timret. Från den här gamla stugan som stod här. Eller som det här huset en gång var. Tänk att du har varit här i 100 år. Mer än så till och med. Här har vi ytterligare en grej som påminner mig om mitt barndomshem. Och det är ju den här enorma hatthyllan. Som jag också tycker är så himla praktiskt och fint. Men jag har inte haft en sån här bänk innan. Här är baksidan av vårt hus. Och det är väl framförallt här som jag har idéer på hur jag kan sekelskiftifiera det här huset lite mer. Så vi har ett utrum och det är väl inte riktigt min cup of tea om man säger så. Jag tycker att det känns lite för modernt. Jag vill ta bort alla glasrutor. Bort. Och så skulle jag vilja göra en öppen veranda, en vanlig veranda. Inte inglasad. Alltså jag tror egentligen inte att det skulle vara ett så himla avancerat ingrepp. För att det finns ju redan stomme och stolpar och allting. Jag borde bara kunna skruva loss skenorna och ta bort det glaset som sagt. Och
och göra staket istället. Och måla allting. Så det inte, kanske kan ju för sig vara gult där det är fasad. Men att allt det som är i trä ska vara vitt. Det här lilla fönstret ber också bara om lite spröjs. Så man kanske kan addera lite fake spröjs. Eller? Det enda negativa med det här, det är att vi har köket här inne. Så en stor anledning varför köket är mörkt är ju för att det är tak över här ute. En del av mig vill liksom bara ta bort det här för att få in mer ljus i köket. Men samtidigt så vet jag sedan vårt tidigare boende att jag inte tycker det är nice när det inte finns några skuggpartier att vara i trädgården. Nu har vi i och för sig ganska mycket träd, men mest så här på kvällssidan. Så jag tänker att när det är så här jätteheta sommardagar så kanske man faktiskt vill sitta här på en öppen veranda under ett tak för att få skugga. Går vi upp på övervåningen. När man kommer upp till andra våningen så kommer man till det här gigantiska allrummet. Och sådana här rum är ju extremt svåra att inreda. Så min idé är att det utrymmet som är här, som absolut inte har något användningsområde, det är liksom bara mittemellan trappan, lite vindsförråd och en dörr in här. Varför inte bygga in den? Den sätter en liten vägg här, en dörr här och så är det som en walk-in closet av en lite mindre variant såklart. Där man kan ha förvaring, lite mer fin förvaring eller vad man ska säga. Och så har man grovförvaringen här inne bland allt trä. Så gör det också att trappan skärmas av så man slipper komma upp mitt i rummet. På den här sidan så tänker jag också att man skulle kunna sätta upp en vägg. Alternativt att det här skulle kunna vara någon typ av staket. Så av tillgänglighetsskäl också ska man kunna hålla sig i när man går upp för hela trappan. Och det skulle också göra att det här utrymmet blir lite mer omslutet. Alltså det kommer ju fortfarande vara öppet rakt här, bort till er. Men det skulle ändå kännas lite mer som ett rum i rummet typ. Och då skulle man kunna ha liksom någon så här öppna hyllor och någon liten så här sittplats här så att det är ens läshörna typ. Det är jättefint ljus här på eftermiddagar och kvällar nämligen. Jag har inte behov av att ha något extra tv-rum, annars hade ju det här varit så här, om man var en barnfamilj så hade det varit perfekt att ha det här som barnens lekrum typ. Men vi är ju barnfria så det blir inga barn och inga sovrum till barn eller någonting sånt där. Så vad tusan ska vi göra med det här utrymmet? Men det känns ändå kul att ha ett utrymme som man inte riktigt vet vad man ska göra med. Om jag känner mig själv så kommer det inte vara svårt att liksom fylla ut i alla fall. Här kommer vara vårt sovrum. Det är i söderläge. Vi har markiser visserligen, men jag är absolut nojig över att det kommer bli för varmt. Alltså det är också på andra våningen. Och jag är redan väldigt varm av mig så det är som det är. Så vi får se. Det kanske får bli så i sommar att jag kommer få använda några utav gästrummen på andra sidan som är i norr för att kunna sova. Eller om markiserna kommer hjälpa tillräckligt mycket för att det ska bli svalt här. Här är det som man ser att det är 60-70-tal. Alltså kolla på den här inklädnaden i orange med blommor. En annan sak med den här är att jag fattar inte varför man har satt en vägg här. Alltså den fortsätter in här. Man borde ha dörrar som öppnar så här. Nej, istället så är det en dörr. Det är bara mer garderober med mer idrottsstuga inuti. Nej, men det blir kul projekt. Om inte annat så ska det vara väldigt härligt ljud här. Ja, när de inte håller på att avverka saker här nedanför såklart. Men vi har faktiskt en damm. Och den har 2 vattenfall. Och det är pålar där ute. Vilket är hur mysigt som helst. Här är vårt stora badrum. Rätt lyxigt att ha ett badrum med ett fönster, det måste jag säga. Vad ska man säga annars?
Gött att ha en bänk över sin tvättmaskin torktumlare. Nice med en hylla men ganska lite förvaring här inne och jag har ganska mycket badrumsgrejer. Här har vi ett utav 2 rum som vi har i norrläge som jag tänker kan vara jättebra alternativ för mig som kanske inte kommer kunna sova i våra sovrum på somrarna. Att slagga här istället. Annars så är det ena tänkt som min mans arbetsrum. Det här kanske inte ser ut som det på kameran, jag vet inte. Men det här är ett jättemysigt rum att vara i. Och ligga här och titta ut på himlen och på träden. Öppna upp när man är varm på somrarna och höra fågelkvitter. Här utanför har vi någon balkong som jag är livrädd för. Så liksom vågar man lita på att det här gamla träet håller. Annars hade det varit jättemysigt att sitta här ute. Det är jag säker på. Så kul ska vi inte ha.